Då i vårt mörka hus stiger med tända ljus Sankta Lucia, Sankta Lucia. Då i vårt stiger med tända ljus Sankta Lucia, Sankta Lucia. Mela för goa. Oj, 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 underbart. Ni ser just nu på Sveriges första manliga Lucia. Mm. Man var ju tvungen att vara boråsare för att ta titeln, men det var inga problem att lura dem. Jag körde upp, jag kunde inte motstå, jag åkte upp till Borås. Det var ju bara att köra lite. Jag bor i här, Taltari. Djurparken, Josefssons och Wells Hobbex. Ja, det löste sig, det var inga problem. Men, alltså det är så roligt. Hur det går? Lysande. Nej, men det är så härligt. Vi har blivit så populärt så vi bokade till midsommar. Jajamän. Så körde jag runt midsommarstången där med släden. Och så omvända roller då. Frugan, hon är stjärngosse. Frugan, ja, vi har det så mysigt, jag och min fru. Vi älskar med varandra nästan varenda dag i veckan. Vi älskade nästan i måndags, nästan i tisdags, nästan i onsdags. Ja, nej men hörni. Ni är illa för goa, men jag kan tala om en sak för er. Alla människor är inte lika goa. Jag har en granne där hemma till exempel som har någon skruvlös någonstans. Alltså jag kan bara berätta här om natten. Ja visst, klockan var väl 3:15. Står idioten och bultar och bankar och bultar och bankar på min dörr. Ja, det gjorde inte mig någonting. Jag satt ändå upp och spelade trombon så att... Så man undrar ju. Men ni är för goa. Hade jag haft min mobiltelefon här nu skulle jag ha tagit kort på er. Men ni vet, när vi gled in här i Falkenberg så var vi ju nere vid strandbaden där och så ut på den långa bryggan. Det var så mäktigt så jag ville ta en selfie. Håller ut och så tappar jag telefonen rätt ner i havet. Den sjunker. Det är märkligt, vi hade simkort i den och allt det. Skitsamma. Apropå goa människor, min bästa kompis Sture, han jobbar också med i gänget här. Han är tärna, han sitter ner och fika. Han är en sån underbar vän som alla borde ha. Vi kan prata, jag och Sture, vi kan prata om precis allting. Men Sture chockade mig faktiskt här om månaden. Jag råkade händelsevis bara säga så här, Sture, blev du av med det där oljudet du hade i bilen? Ja, men så har skilsmässan blivit klar i torsdags. Sture, sa jag. Ni ska inte skilja er. Jo, tyvärr. Tyvärr, sa Sture, så blev det så. Nej, Sture, lägg ner. Ja, det kan inte stämma, sa jag. Snälla lilla Sture, jag körde ju förbi er häromdagen och där stod ju du och frugan och högg ved tillsammans. Nej, vi hugger inte ved, sa Sture. Vi delar möblerna. Men, Sture, sa jag, hur kunde det gå så fel? Nej, jag vet inte. Det var långsam sundring, sa Sture. Det skedde ju inte över en natt sådär, va? Men vi pratade mindre och mindre med varandra. Till slut, sa Sture, så skrev vi bara lappa till varandra. Och kulmen var en gång, sa Sture. Jag skulle på ett viktigt möte, så jag skrev till kärringen då. Väck mig snälla, 7:00 ska jag på viktigt möte. Så vaknade han 9:00. Då låg det en lapp där på andra kudden. God morgon, 7:00. Så det är inte så konstigt, sa Sture, att man började titta sig om efter lite andra fruntimmer och så blev jag anklagad för att ha varit otrogen. Nej, jag tyckte verkligen inte jag hade varit otrogen. Men för säkerhets skull, när det är två olika meningar, så jag gick till en präst och frågade, sa Sture, har jag varit otrogen? Ja, sa prästen, det beror sig helt och hållet på hur långt ni har gått. Har ni gått hela vägen? Nej, för fasen, sa Sture. Vi har på sin höjd gnuggat könen mot varandra. Gnuggat könen, sa prästen. Gnugga kön, det är det samma som att sticka in den turen. Så att det är det du får, ja, du kan få syndernas förlåtelse om du tar upp en 500-ring och lägger i kollektbössan där borta. Ja, det var ju skönt, sa Sture. Så han tog upp sin 500-ring och gick dit och sa han, hej då. Du, stopp, Sture, sa prästen. Jag såg nu, du stoppar aldrig ner 500-ringen. Nej, sa Sture, jag gnuggar den, det är samma sak. Ja,
Så Sture sa, nu är man inte gift längre, nu har man flickvän. Ja, jag sa, vad är egentligen skillnaden? Ja, sa Sture, 25 kilo kanske. Ja, ja, alltså. Men nu ska ni få höra en riktig rysare. Hur Sture träffar sin nya flickvän. Jo då, Sture fick väl lämna huset, flytta till lägenhet. Bo på tredje våningen, lite ovan vid att bo i hyreslägenhet. Så han var nere vid första våningen, för där är ju postboxarna där. Så han var och kikade i postboxen. Då öppnas en dörr på första våningen och utstiger en kvinna som säger: hej Sture, jag heter Eva och är din nya granne. Vad tycker du? Så öppnar hon kappan och är helt naken under. Sture fick inte fram ett ljud. Och då säger hon: shh, jag hör att det är någon som kommer. Kom in, kom in, kom in. Och de in snabbt som ögat och stänger dörren. Så öppnar hon kappan igen, så sa hon: Sture, vad tycker du är det bästa på mig? Ja, du, sa Sture, jag får säga dina öron. Mina öron, sa hon. Varför tycker du det? Jo, sa Sture, du sa ju innan att du hörde det var någon som kom. Det var jag som kom, sa Sture. Ett mycket kavat för en timme, det kan man säga. Sture berättade att de var på väg till apoteket för att köpa skydd. Och när de kommer in där på apoteket så säger Sture: jag tycker det är lite pinsamt det här. Ja, men det tycker inte jag, så hon sätter ner Sture så fixar jag detta. Så Eva går fram där till apotekaren och säger: jag skulle vilja ha en stor pack med kondomer. Okej, säger apotekaren, behöver du en påse till? Nej, sa hon, i det tycker jag inte, han ser rätt okej ut. Så det... Men nu ska ni... Vi är ute och turnerar runt om i närområdet och lite vidare också. Och vi, utav alla ställen i Sverige, så hamnar vi i Hishult. Och då säger Sture: jag är så hungrig, jag måste ha något att äta. Ja, men Sture, så det finns nog inga restauranger i Hishult. Men döm om vår förvåning när vi kommer i utkanten av Hishult. Så på en gammal lada så står det en handmålad skylt: hamburgare. Nej, du, sa jag, jag går inte in där. Jag tycker det ser lite suspekt ut. Ja, jag måste in, så Sture, för jag är så hungrig. Så han går in och kommer tillbaks. Mycket förvånad. Han sa, det var den mest märkliga meny jag någonsin har sett. Vadå, sa jag? Jo, men sa Sture, det stod hamburgare 75 kronor, ostburgare 95 kronor, handtralla 150. Och det gick ett fruntid med dig när jag sa, pst, ursäkta, sa jag. Ja, sa Sture. Ja, sa hon. Är det du som ger handtrallar? Ja, sa hon, det är det. Fan, sa Sture, då kan du tvätta händerna, för jag vill ha en ostburgare. Då i vårt mörka hus.